nu till något helt annat. Vi ska prata om de många och grova attackerna mot poliser runt om i landet. Katrineholm, Täby, Hallstahammar, Helsingborg, Stockholm, Botkyrka, Västerås, Växjö och Kinna. Hittills i år har 9 allvarliga attacker och dåd genomförts mot polisen runt om i landet. Natten till igår vandaliserades en polisstation i Växjö och en i Kinna. Ingen kom till skada när fyrverkeripjäser och stenar kastades in genom fönstren. Natten till i lördags sköt någon 20 skott med automatvapen in genom en polismans bostad i Västerås. När polismannen och hans familj låg och sov. Ingen skadades. En man i 20-årsåldern har anhållits misstänkt för mordförsök. Tidigare i år kastades en handgranat in på en polisstation i Katrineholm. I somras blev en polisman attackerad med kniv på Medborgarplatsen här i Stockholm. Och några veckor senare blev frun till en polisman i Botkyrka utsatt för ett kidnappningsförsök, men lyckades fly. Så vi är välkommen till Karin Götblad som är chef för polisregion Mitt och Lena Nitz som är ordförande i Polisförbundet. Fint att ha er här. God morgon. Ni har förstått följt den här utvecklingen och alla de attacker och dåd. Vad känner ni och tänker om det senaste som har hänt? Ja, jag tror vi har en väldigt samstämmig syn där. Att gränsen för vad vi tål är överskriden för länge, länge sedan. Och vi måste få ett samhälle som reagerar mycket snabbare och med mycket tydligare konsekvenser. Och det här är inte bara de här dåden, utan det är också saker som börjar långt tidigare. Jag tänker på stenkastningen mot polis till exempel när man utför sitt uppdrag. Vi har stora kriminella strukturer i samhället idag som vi måste slå sönder om vi ska kunna bryta det här. Och då måste vi vara tillräckligt många och tillräckligt utbildade. Vi går till åtgärder strax. Vad tänker du? Nej, jag blir otroligt frustrerad och förbannad över det som har hänt. Och det är klart att man också blir orolig för att nu, tack och lov, har ju ingen blivit skadad i de här attentaten hittills. Men det känns som det är en tidsfråga till dess. Så att det här måste vi verkligen göra allt för att bryta nu. Mm. Och vad ska man göra då? Ja, här behövs det ju gemensamma krafter i samhället i stort. Och här måste också regering och rikspolischef sätta till allting och lite till faktiskt för att få det här att brytas. Vi behöver strängare påföljder för de som blir dömda för detta. Vi behöver också bli fler poliser för att kunna bekämpa brottsligheten så som den ser ut idag. Vi har ju polisbrist och vi behöver även skydd för poliser som jobbar med den här sortens, alltså med det här, i den här arbetsmiljön. Både på arbetet men också på fritiden och för familj. Polisbristen jobbar man ju på mycket. Partierna nästan slåss om vem som säger att det ska utbildas flest poliser. Men de andra åtgärderna, tycker du inte att det är tillräckligt handlingskraftigt där? Nej, det tycker jag inte. Utan här väntar vi på att påföljderna ska bli strängare. Och också för att vissa brott ska bedömas hårdare beroende på om det är gjort av gärningsmän och gängkriminalitet eller grov brottslighet och så vidare. Det finns mycket att göra på den sidan. Vi pratar om ett tidsperspektiv där som inte är imorgon när vi pratar om de här åtgärderna. Och det är jag med på också. Om vi pratar då och här och nu, vad ska man göra nu? Ja, det är ju många saker på gång. Bland annat så läggs snart ett lagförslag när det gäller påföljder för till exempel innehav av vapen, olagligt innehav. En grogrund för det här är att vi har så mycket vapen i samhället idag som vi aldrig har haft på någonsin förut. Vapen som kommer in i våra öppna gränser från Polen, från Baltikum, forna Jugoslavien. Så att idag har så att säga vanliga kriminella grova vapen. Och jag tror att en sak som verkligen påverkar motivationen hos mina medarbetare, det är att man tar in en kriminell person som har ett skarpladdat vapen på sig och vederbörande släpps efter förhör. Ni förstår hur det känns. Och det ser vi. Det är sånt som verkligen påverkar motivationen hos mina medarbetare. Att det inte händer någonting, att samma människor kommer in och ut och det bara växer. Och att man just det här inte är tillräckligt många. Vi är färre poliser idag, vi har fått pengar, vi ska bli fler. Men det händer inte imorgon. Och vi pratar fortfarande om ett tidsperspektiv, båda två i de här grejerna. Mm. Jag pratar om här och nu, för att någonstans så känner man ju att när det skjuts genom en dörr i en vanlig villa, det är ju liksom det sista steget. Och vi löser inte steget. De här sakerna över en natt, men det vi gör nu kan vi säga, det är att vi fokuserar självklart på det här. Och vi är tillräckligt många för att kunna i såna här akuta lägen vända upp och ner på hela Västerås, hela Västmanland, vi har hela nationella polisen. Vi har också många saker på gång när det gäller skyddet mot våra medarbetare, både skalskydd, personskydd och annat.
Och vi har fått tydliga signaler från regeringen på satsningar här. Mm. Men det är också sådana saker som vi är inte dimensionerade fullt ut för att till exempel kunna bevaka våra medarbetare på deras fritid. Och vi får inte få ett sådant samhälle. Så vi behöver också att balansera det här mot all integritet vi har i samhället idag. Vi behöver ha mycket mer kameror, enklare sådana funktioner. Ja, vad säger du, Lena? Men ja, det håller jag med om. Men det finns saker och ting som man kan göra här och nu. Och det är ju att till exempel utbildning för poliser för att man ska klara av att arbeta så bra som möjligt i de här arbetsmiljön. Till exempel polisiär konflikthantering som är en av de viktigaste utbildningarna som vi har idag. Mm. Den har man ju dragit ner på. Från 48 timmar som det då ska vara till 16 timmar som det är idag. Och jag får mejl och jag får samtal ifrån både instruktörer som håller de här utbildningarna och kollegor som är förtvivlade över att det här har gjorts på det sättet. Och det vi gör nu det är att vi tittar över de här sakerna så att vi tar precis det som är allra viktigast som Lena är inne på. Och delvis är det här konsekvenser av att polisen sista året har fått så mycket större uppgifter med de stora migrationsströmmarna, med terror, med alla de här sakerna som gör de här utbildningarna bara ännu viktigare. Men med tappet av poliser så är det jättesvårt. Vi kommer att ha en dialog med de fackliga organisationerna om hur vi lägger upp detta. En undersökning som nyligen gjordes visar att 7 av 10 poliser känner sig otrygga i jobbet. Mm. Och då pratar vi om att vi måste få fler poliser. Mm. Är ni rädda för att det kommer bli precis tvärtom, att folk vågar inte längre bli poliser med tanke på det vi ser? Ja, men det ska man säga. Och de känner ju sig mer utsatta och att man upplever att hotet och våldet har blivit grövre och mer hänsynslöst, vilket den senaste utvecklingen verkligen har visat. Men vi är ju rekryterade och testade och utbildade för att arbeta i sån här miljö. Mm. Men det som gör att man slutar i den utsträckning som man aldrig har gjort tidigare, det är att man inte blir värderad för de risker som man utsätts för, den arbetsmiljö som man har och familjen då också utsätts för. Det är inte värt att vara polis. Man måste känna att det är värt det. Och det här är verkligen någonting för arbetsgivaren att jobba hårt med. Sen vill jag påpeka att det här gäller hela samhället att vi inte rätt dimensionerar. Kronofogden, jätteutsatta, socialtjänsten, skolan. Hela samhället måste flytta fram positionerna och visa att vi accepterar inte den här utvecklingen. Och det finns också en väldigt stark opinion för detta bland medborgarna. Och den är otroligt viktig. Skicka med en kram till polismannen och hans familj när du, när du träffar dem. Jag vill också säga det. Tack så mycket att ni kom. Tiden börjar rinna ut. Jag är tvungen att säga tusen tack. Tack snälla.